Ja, ska vi höra här igen, Oskar? Ja, kom igen då! Försiktigt, Rebecka! Rebecka, vad gör du? Bort på plattan! Rebecka, försiktigt! Nej, Rebecka, försiktigt! Ta bort plattan! Vi kommer att dö samtidigt du och jag. Uff, oh jävlar! Hörru du, tjura jävel! Nej, fan! Nej! Fuck off! Oh. Oh, jag har nästan en jävla Kellogg's jävel! Oskar, släpp mig! Nej! Ah, Kalle! Nej, släppa greppet, kuken! Släpp! Nej, Rebecka, för fan! Oj. Men släpp Rebecka, det är ju Kalle! Ta tag i Kalle då för fan! Färgen har buggat som fan för mig nu. Allt är typ svartvitt. Oh. Alltså jag kan fortfarande se... Nej, Oskar, släpp mig! Oskar, du kommer välta hela jävla hissen! Och Rebecka, du bara hänger på hörnet där, på kanten. Faktiskt, eller vänta, I'm going to next! Kom då! Kom då! Lelele. Nope. Jaha, ska vi höra här igen, Oskar? Ja, kom igen då! Försiktigt, Rebecka! Rebecka, vad gör du? Bort på plattan! Försiktigt! Nej, Rebecka, försiktigt! Ta bort plattan! Rebecka, vad gör du? Nu sitter du kvar där, Rebecka! Åh, Hamping! Hamping! Ja, du är fel! Släpp mig! Rebecka, det ser lite ut som att Rebecka. Du Rebecka Helmersson! Det ser lite ut som att du står och hänger vid en bardisk. Jag ser lite här panikslagen faktiskt. Rebecka! Rebecka! Men! Länge leve kungen! Nej! Alla kämpade mot varandra, förutom mig som kämpade mot sig själv. Alltså Rebecka, din strid var den bästa jag har sett någonsin. Kämpade mot en jävla planka.